Vuestra presencia en este meeting y mi presencia en esta tribuna de demostrar claramente a esos cabrones de la burguesía y del gobierno que la CNT y la FAI son fuerzas que aumentan con la represión y son más solidarias en la adversidad. Franquistas, nos han tomado de las prisiones. Hej och välkomna till anarkism.infos podcast. Jag heter Alf. Idag har vi ett avsnitt där vi kommer att prata med personer ifrån Twin Peaks-ockupationen. De kommer att få presentera sig själva lite mer ingående alldeles strax. I början på maj så kunde man se att det dök upp vägblockader i skogarna utanför Sollefteå. Där aktivister blockerade vägar in till ett vindkraftverk, och där man gjorde det på ett väldigt inspirerande sätt, tycker vi, och med väldigt tydliga krav vad man ville. Och därför så har vi bjudit in människor hit idag som ska få prata lite med oss om vilka de är och vad de gör och sådär. Så det är om det, men först tänkte jag säga, ni får gärna presentera er själva lite grann, vad ni heter och vad ni har för politisk hemvist, om ni känner för det. Okej, ja, men jag kan väl börja. Enni heter jag. Jag har väl egentligen bott här i Ångermanland i, vad blir det nu, 7-8 år. Haft jätte och odlat och hållit på med lite sånt omställningsarbete. Rest runt en del och jag vet inte riktigt vilken politisk hemvist jag har. Jag brukar hamna med anarkister, men ja, så det är väl där någonstans. Och jag gillar vara i naturen, så något åt det hållet. Varmt välkommen. Och sen har vi en kandidat till. Ja, jag heter Malin. Jag bor i en liten by i västra Ångermanland och försöker hitta ett bra sätt att leva på tillsammans med djur och växter och människor och omgivningen. Ja, men ni är varmt välkomna båda två. Kul att vara här. Men jag tänker så här, vad, liksom, vilka är ni och vad är Twin Peaks ockupationen? Ja, jag blev väl ganska chockad. Jag visste typ inte ens om de här vindkraftprojekten förrän, ja, men typ för max ett år sedan, mindre kanske. Och då var det ju som att de nästan redan skulle börja. Jag kanske har typ hört det någon gång för jättelänge sedan, men ja, det kom i alla fall som en chock för mig. Och jag kände direkt typ att någonting måste göras. För det känns, ja, men vi umgås mycket med folk som bor på Skogsnäs och Näsåker. Och liksom, det här är liksom mitt emellan allt det där. Och det känns som att det hade varit en katastrof för hela bygden. Ja, så då började vi spåna på vad vi skulle göra. Vi samlade ihop till typ något läger typ. Där vi samlade ihop lite folk och bjöd in människor. Och så började vi prata om vad man kan göra för, ja, men alla så här dialoger och byråkratiska processer har liksom inte lett någon vart. Så då, ja, funderar vi på vad vi ska göra istället. Helt enkelt. Och då blir det en blockad. Men för det här, den här platsen då, för det är i Sollefteå, men är det liksom, är det långt liksom ut i skogen eller är det liksom i närheten av, hur, vad är det liksom, vad är omgivningarna? Ja, vad ska man säga? Alltså, bebyggelsen, byarna följer ju ganska mycket älvarna. Och vindkraftparkerna vill de ju lägga uppe på bergen mellan älvarna. Men om man måste åka från oss till Näsåker så åker man ju över berget till nästa älv. Då åker man förbi vindkraftparkerna. Så på ett sätt är det ju långt ute i skogen. Men på ett annat sätt är det ju det som syns. Det är mitt emellan allting. Ja, men precis. Och vi kommer väl komma in på det lite grann sen också. Så här, vad den här typen av, eller jag skulle vilja, det kan vi absolut prata om, tänker jag. Vad
vad den här typen av liksom projekt, vad den här typen av byggen innebär liksom, rent krasst, rent praktiskt, där de liksom sätts upp. Mm. Men jag tänkte på vet ni ungefär hur länge de här planerna har funnits att bygga de här vindkraftverken? Jag vet att vissa som jag har snackat med har varit på något slags möte för 10 år sedan om det här. Sen vet jag inte om det har pågått ännu längre. Men... det är så pass. Ja. Men då, om jag förstår rätt, har det förekommit att folk, ni eller andra, har liksom riktat sig till politikerna och liksom pratat om det här projektet och motsatt sig det liksom på det sättet? Ja. Jo, men det har ju funnits ett lokalt motstånd hela tiden. Mm. Sen i början, det har varit stora demonstrationer inne i Sollefteå och även på andra mindre orter runt omkring. Namninsamlingar och ja, massa olika sådana saker. Mm. Och hur länge ungefär har det pågått? Ja, det är väl typ 10 år. Mm. Ja. Ja, det är lång tid alltså. Ja. Och då förstår jag det som att det inte har gett några, resultat alls, det arbetet. Jag vet inte om vi är rätt person att fråga där egentligen. Mm. Men vad jag har förstått det som, så känns det som att det bara har blivit värre sedan man började. Från början så skulle det vara både, jag tror det skulle vara både färre och mindre vindsnurror från början. Okej. Okay. Och nu är de mycket större. De är riktigt mega. De är 200 meter höga. Jävlar. Mm. Har de byggt eller hur är det liksom klart eller håller de på att bygga eller hur ser det ut liksom? De håller på. De håller på. Mm. Det har kommit lite olika långt på de olika områdena. Mm. I Stalsjö som vi hade den första blockaden, där håller de på att gjuta fundamenten. Och i Ranasjö så håller de mest på och förbereder vägar och spränger berget. Mm. Och när ungefär ska det här vara klart? De beräknar att de ska vara sätta upp vindsnurrorna nästa sommar. Och sen ska det vara klart till, vad blir det då, 2024. Mm. Så det är väl, ja, det är väl typ klart nästa höst. Mm. Ja, men precis. Och då har ni, som du sa, då har ni de här blockaderna som ni nu har gjort, 2 stycken, har jag rätt? Mm. Som man har sett. Den ena slutade för några dagar sedan, nu i veckan. Ja. Hur har det gått tycker ni? Eller hur känns det? Men generellt sett så känns det väl bra. Alltså jag tycker alltid det känns bättre att göra något än att inte göra något. Mm. Men sen är det klart att man sitter här och är själv så här kritisk. Så här, det här skulle kunna gått bättre och det här skulle kunna vara annorlunda. Typ. Men jag tror ändå att jag litar mot att det var mer bra än inte bra. Ja, nej men för de här blockaderna som jag har gjort har ju liksom stuckit ut. Dels i, ska man säga, i mediebruset, eller vad fan man nu ska säga. Att så här, det har ju nått ut och sen så har det också, tycker jag, ur ett liksom, jag menar, anarkistiskt socialt rörelseperspektiv varit väldigt inspirerande, så att det ni har gjort och hur ni har gjort så också i en kontext där det pågår ändå ganska mycket liksom miljö och den typen av aktivism, klimataktivism och sådär, så tycker jag att det ni har gjort har varit väldigt tydligt och bra. Hade de på känn att det skulle ske någonting, företaget? Jag tror inte att företaget hade en susning faktiskt. Ja, det tog ganska lång tid kändes det som innan de ens upptäckte det. Mm. Vi hade bara en enkel liten, lite trädgrenar och stenar och ett litet tält först. Det var liksom det första man såg. Jag tror det var ett gäng olika arbetare som bara stannade vid det och blev informerade om att vägen var avstängd. Och inte dröjde ett tag innan någon kom fram till bilen. Men nej, det kändes nog som att företaget blev ganska överraskade. Mm. Är det Arise de heter, företaget? Ja. Vad vet ni om det företaget? Vad pysslar de med? Är det sånt här eller gör de annat också? Eller? Det vet jag faktiskt inte.
Jag har hört att de har byggt vindkraft längre söderut, men att de tyckte det var jobbigt för att det var så mycket motstånd. De har ju parkerna nu och driver dem, men om jag förstått rätt så är det väl någon annan som typ äger dem. Men det är så himla luddigt allting, men det är typ något företag som heter Infranord och något som heter TRIG typ, som äger dem tillsammans egentligen. Ja, alltså alla dessa namn liksom, på alla dessa energiföretag som ploppar upp nu liksom. Det är ju ja, obehagliga namn. Nej, men jag tänker så här, för när man läser, när jag liksom har läst lite grann vad ni har skrivit och så där och pratat om, så är det ju, det som förekommer ganska ofta, det är det här som ni pratar om, grön kolonialism. Som ett argument liksom mot att bygga, ja, de här vindkraftverken, men också egentligen kanske en jävla massa vindkraftverk. Så. Vad tänker ni liksom om det begreppet? Vad betyder det för er? Eller vad har ni att säga om det? Ja, men vi kan väl börja med att säga att många av oss som har varit med i blockaderna har varit emot vindkraftetableringarna generellt. Det har inte så mycket med att göra just den här platsen. Det är mest bara lättare att vara närmare hemma. Det är hela den här nya vågen av kolonialism som vi vill diskutera, protestera mot. Mm. Men att det blir liksom på den, ja men så här, att det är så här, ja men det är Norrland som man vill exploatera liksom, de här företagen. Det är dit liksom politiker skickar dem och tillåter dem att vara. Inte bara, men liksom, det blir väl, ja, men som, jag tänker det här som Arise-snubben eller snubban, här, alltså, men det var för jobbigt i Skåne så då åker vi till Norrland istället och hoppas att det går lättare. För där är ingen som bråkar, typ. Ja, men alltså, ja, alltså om man tänker kolonialism, det är ju egentligen att vissa människor i vissa områden lever på bekostnad av andra människor i andra områden och deras natur där. Och det är egentligen det som händer nu, bara att man liksom kallar det grönt istället, men egentligen så är det ingenting som är med grönt med vindkraftverk. Nej, men precis. Och vad är det som gör att det inte är grönt? Det finns ju många olika aspekter av det, men en del av det är till exempel att man ofta inte räknar in att typ vindkraftverk också består av någonting. Och det är ju väldigt mycket olika metaller. Och de metallerna måste ju också komma någonstans ifrån. Och då är det ju gruvor. Och det är många smutsiga gruvor. Det är ju enorma mängder koppar och så är det liksom kobalt och också sällsynta jordartsmetaller och så vidare. Det är också som att nu i Sverige så pågår det också en gruvboom. De, från att vara typ cirka 10 gruvor, så vill de ju öka antalet gruvor till typ 30 gruvor, bara de närmsta 5-10 åren. Och det har ju, alltså det är ju också liksom en del av vindkraften. Ja, men det är en del, och sen är det också ett vindkraft. Det är också byggas och då krävs det enorma mängder diesel för att bygga ett vindkraft. Till exempel till skepp och alla lastbilar. Det behövs cement till hela fundamentet och den cementen måste också utvinnas. Så det är också en jättesmutsig industri. Stålindustrin är en jättesmutsig industri som bidrar jättemycket till den globala uppvärmningen. Ja, man kan fortsätta länge. Vi räknade på att det skulle behövas 5000 cementtruckar bara för den här lilla vindkraftparken här i Salsjö. Oj. Och de drivs ju av diesel. Men det är grönt. Det är grönt. Ja, det är jävligt grönt. Nej, men precis, för det är ju intressant, det är väl fel ord kanske, det är ju hemskt då, snarare. Så jag tänker det här, och det, jag personligen tycker att det har gått ganska snabbt ändå, att det här, att sälja in den här idén om en grön omställning, från att liksom först generellt så här, allmänheten har varit ganska så här motsträvig till att säga nej, men så här, vad jobbigt med en grön omställning, till att säga okej, det behövs väl en grön, eller så här, det är bra med grön omställning. Och jag tycker själv, personligen, att det har gått ganska snabbt så här, om man lyssnar på folk runt omkring mig som är så här, ja men det är ju bra, vi måste ha den här gröna omställningen. Och då är det inte, uppfattar inte jag det, att det är jättemånga som pratar om det här som vi pratar om nu. Utan ja, men vindkraft är ju bra. Så här, ja men det är ju bra, för då blir det grönt liksom. Och då behöver vi mindre fossila
bränslen, typ. Mm. Ja, men det är ju bara fake. Det är bara lurendrejeri. Det går inte att ersätta de fossila bränslena med någonting. Det är kört. Vi har inte mer än nu. Nej, och vad tror jag bara, men om vi fortsätter, vad tänker du man ska göra istället? Sluta använda så mycket energi. Mm. Det är egentligen vårt enda val. Vi kan gräva upp en massa metaller och gräva bort halva Gotland och smälla upp vindkraftverk. Och så har vi lite mer energi i 15-20 år. Och sen då? Sen är vi tillbaka där. Då måste vi fortsätta gräva. Mm. Ja, men och i det här sammanhanget jag tycker att det ni gör med liksom blockader och den typen av liksom direktaktion, tänker jag så att man så här motsätter sig ett bygge, men det blir också att man motsätter sig idén på något sätt. Nu får ni rätta mig om jag tolkar er fel eller så här. Att man, för man kan inte göra allt, men man kan göra liksom något. Och precis som du var inne på, Malin, att säga man gör det där man är och bor, eller i närheten. Mm. Så. För på ett sätt är det väl bra liksom att börja lyfta den här diskussionen mer, tänker jag, nu redan. För det här kommer ju, jag menar, det är ju bara att se uppe på olika projekt uppe i Norrland. Eller norr om Dalarna liksom uppåt. Vad som förs, som du nämnde, hur många gruvor som ska byggas. Och det här kommer ju bara att bli mer och mer av den här typen av liksom grön industriomställning. Som också då sen genererar jobb som människor vill ha. Så då kommer ju den liksom konflikten in, om man ska säga. Att säga, ja, men varför ska ni ta bort de här jobben? De här gröna jobben som kommer nu. Ja. Men är det någonting som ni har stött på? Någon sån där typ av kritik mot er? Eller så här någon som är liksom, men det här är ju bra. Varför ska ni hålla på och bråka om det här? Ja, det har ju kommit folk till blockaderna. Och det är ju, vissa människor är det ju det viktigaste. Det var liksom det enda de ville prata om. Det var att vi förstör för jobben typ. Så det är ju saker folk tänker på. Mm. Men då får man får väl försöka prata om liksom så här, men är jobb verkligen bra i sig? Ska vi inte ha liksom jobb? Ska vi inte jobba för någonting som är vettigt? Eller naturtrist med en stor näring och den kommer att förstöras till exempel. Det är väl också något som behöver diskuteras. Är det verkligen det vi behöver? Mer jobb som förstör? Vi kan väl jobba med något som bygger upp istället. Det finns massor som behöver göras. Det är ju vi som samhälle som behöver bestämma vad vi ska jobba med. Om vi ska jobba med gruvbrytning och mer energiproduktion för att göra mer skräp. Är det det vi ska jobba med? Eller ska vi jobba med att återställa naturen? Ja, och det här med omställningsbegreppet är också intressant på något sätt. För att man säger, ja, men nu ska vi ställa om så här. Men det man gör är ju då, man ändrar ju energikällor på något sätt. Men sen så ska ju allting annat, ja men det ska finnas jobb, helst mer jobb. Och sen ska det konsumeras också helst mer. Och då kan man ju verkligen fråga sig, hur mycket har det ställt om egentligen? Medans en liksom mer radikal omställning innebär ju att man också då, som du är inne på Malin, tänker jag lite grann, eller som jag hör när du pratar, att säga, ja, men då behöver man ställa om det man gör också. Man kanske inte, det handlar väl kanske om självförsörjning till exempel, och inte behöva jobba lika mycket för att man klarar av att göra saker tillsammans. Kanske. Mm. Och inte bara jobba med en massa onödiga saker och producera en massa onödiga saker. Använda en massa resurser till onödiga saker. Mm. Där vi inte klarar av det som är viktigt på riktigt. Vi har ju inte bara klimatkrisen som är vårt problem. Det är ju också så mycket andra saker som går åt helvete. Ja, för det blir också en liksom fara i att fastna, eller man ska säga att så här, debatten och mycket av så här, miljöperspektivet är ju riktat mot klimatkrisen. Och det blir också lösningar anpassade för det problemet. Och det är ju ett problem. Och det är bra att det finns lösningar. Men då, problemen i sig i följd kan ju bli det här som vi pratar om nu. Så ska man tvinga människor till att ställa om för att man ska kunna fortsätta ungefär som vanligt. Och bygga vindkraftverk då, till exempel. Ja, och sen det är inte ens säkert att den här gröna teknologin är en lösning. För det verkar också som att bara användandet av fossila bränslen bara går upp i takt med att man använder mer grön teknik. Mm.
det är ju ingen omställning. Nej. Helt enkelt. Nej, nej. Det är ju bara ett nytt sätt för de som är rika att bli ännu mer rika. Mm. Men det blir också så här, man tänker på hur, för det är en ganska kort tid så här, som de här, jag tycker det verkar som att så här, men de här jobben som man pratar om, det är inte jättelänge de ska vara på samma plats. Man kanske säger så, ja men nu kommer det finnas jobb här i 10 år. Mm. Och jag menar inte förringa liksom människor som känner att de behöver jobb och att det är den säkerhet som det kan ge. Men det blir också ett större perspektiv. Att det är ingrepp och den liksom, det man tar sig rätten att göra i jämförelse till det man då ska liksom sälja in sig. Ja men nu får ni jobb i 10 år, men sen finns det inget mer. Typ. Ja. Och om jag har förstått rätt så blir det inte ens så mycket jobb för de som bor här. För de flesta som kan sätta upp sådana här typ vindkraftverk, de är ju specialister som har liksom rest hit från andra ställen. Och sen, ja men de som jobbar här nu, de är tydligen från typ Norrbotten. Och, det slutar med att det typ knappt är några anställda som faktiskt kommer härifrån. Kanske en handfull eller något. Ja, i så fall är det ju också med själva installationen. Mm. Och sen när det är klart så är det mest bara underhållsarbete liksom. Och då menar du ju igen så. Jaha, men sen då? Mm. Vindkraftverken inte funkar längre om 15-20 år. Vad ska de jobba med då? Vi kan ju lika gärna ta tag i problemen nu. Istället för att skjuta det 15 år framåt i tiden. Och flytta igen värre än vad vi gör nu. Mm. Jag tänker så här, ni har ju varit ganska öppna med att man kan komma till er och liksom hjälpa till om man vill det och kan det. Hur har det funkat rent praktiskt om ni har något att säga om det? Har det varit så här, har ni fått kritik för att så här, här kommer människor utifrån som ska lägga sig i? Eller har det kommit människor som vill vara med som man kanske har svårt att samarbeta med? Som man inte så här delar? Ja, man kan ju vara emot saker fast man egentligen inte tycker samma sak. Alltså, vi hade väl aldrig det problemet, det kom aldrig så många. Är det någonting som ni har liksom funderat på så här, hur man ska, hur ni, om det skulle vara så här, hur man hanterar det? Ja, jag tror vi nämnde det någon gång på det planeringslägret att vi i så fall bara skulle försöka vara tydliga med allt annat som vi också är emot, jag vet inte, kapitalism och rasism och så vidare. Mm. Men ni har inte, lyckligtvis inte stött på det problemet än. Det kanske kommer en vagn, vad heter det? Karavan, lastbilskaravan från Kanada och parkerar och ska supporta igen. Det här var underbart. Men om man läser dina skrivet så här, ni säger, men vi kommer att fortsätta med det här liksom. Vi kommer att hålla på med det här. Eller händer det någonting som ni kan berätta om? Så kan man fråga. Fantastiska. Mm. Dels under blockad och även annan tid när vi inte haft någon pågående blockad för att knyta kontakter och bli mer kompis med folk som också vill göra motstånd. Mm. Och det har jag tänkt att vi ska fortsätta med. För det känns ju som när man lyssnar på er också att den här liksom kampen mot det här vindkraftverket och det här projektet, precis som vi var inne på, det är också en kamp mot liksom ett motstånd mot det här liksom gröna fake-omställningen eller vad man ska säga. Jag kan väl gissa eller så här, om jag påstår att säga, men det här är väl någonting som kommer att fortsätta även efter liksom Twin Peaks, oavsett hur det går, liksom, är avslutat eller liksom vidare. För det låter på er som att ni liksom håller på med annat också som är liksom i den här omställningsdiskursen eller vad man ska säga. Ja, alltså det här handlar inte om Twin Peaks, precis som du säger. Alltså, för mig är det här en mycket större kamp. Och det är både en kamp för att vi här ska liksom utveckla ett nytt sätt att leva på. Där vi kanske typ odlar, har djur och hjälps åt och så här, skapa något nytt här. Men samtidigt bygga upp en kultur som bygger på motstånd av olika sätt. Och det är ju både liksom, ja men, SDA är ju väldigt påtagliga här. De har väldigt mycket mark här och ja. Så det är väl också en kamp som jag tänker de kommer att bedriva på olika sätt och har redan pågått. Men sen det är ju mot större grejer också med alla de här gruvorna och allting. Men just här har vi inte jättemycket gruvor. Nej, men jag tänker på Gallock och det händer ju andra kamper liksom. Det pågår ju ja. I liknande frågor liksom. Det är inte på alla ställen i Sverige som det här är liksom
ett liksom någonting som påverkar människor i deras vardag. Så den här typen av liksom ingrepp som görs liksom i naturen där människor bor. Mm. Så det är ju liksom, jag tänker om det här fortsätter och blir mer liksom. Vad tänkte du, är det inte på alla ställen som ingrepp sker i naturen? Jag tänker det är överallt. Nej, men jag tänker just så här gruvkampen är väl än så länge liksom på, alltså de som man ser i alla fall, eller som jag har sett i norra Sverige. Nej, det stämmer inte. Stämmer inte? Vad kan man säga? Du har fel. Berätta. Ja, men det mest synliga än så länge är väl Ojnare till exempel. Mm. Vårt land. Sen finns det ju Norra Kärr bredvid Vättern. Just det. Där de öppnar en gruva för att bryta sällsynta jordartsmetaller. Man vill stoppa i vindkraftverk och elbilar. Men det händer ju överallt. Resurserna tar. Det är ju vidrigt alltså. Jag blir helt ledsen när du säger det. Ja, men på riktigt. Ja. Om det finns något som kan användas så ska det användas. Men det ligger ändå någonting i det du säger. För jag kollar på här, EUs lista för kritiska råvaror eller något sånt där. Mm. Och då tanken är ju att för att mata den här gröna omställningen så har ju EU letat efter områden där det finns de här kritiska mineralerna. Och det är ju typ, mycket av dem finns i norra Sverige. Rätt så mycket också i typ Portugal. Och... Mm. Så det är ju liksom, Norrland ska ju vara som ett skafferi för hela Europa nästan. Mm. Kolla på den kartan. Ja. Och hela det här backas ju upp någonstans av den här liksom, det är inte bara jobb, utan det här är den här liksom grön industriomställningsdiskursen, om man ska samla, alltså det, idén på något sätt, det är ju liksom så, ja, men det är så här teknik, det är forskning, det är så här politik, och det kommer liksom från så många håll, tycker jag, att det ska vara så här, men det här är ju bra. Men jag tänker på så här, har ni fått någonting från andra så här miljögrupper att så här, men varför är ni emot så här vindkraft? Det är ju skitbra, vi måste det här. Alltså inte bara, inte så här de som vill ha jobb, utan mer typ så här miljögrupper som kanske liksom jobbar för att det ska vara mer vindkraft. Så nej, inte så där direkt. Det är väl mer ny så här, när man har börjat så har jag upptäckt mer. Ja, men kommit i kontakt med typ folk som har kämpat mot vindkraft. Kraftetableringarna, vad ska man säga, det är väl mitt emellan, mer mot Östersund. Det har funnits rätt så mycket vindkraftmotstånd i allmänhet i Västernorrland. Ja, så sådana kamper kan man väl inspireras lite av, men ja, det är väl mer typ som att jag ser fram emot att lära känna de människorna, för jag har inte träffat dem själv så mycket. Annars är det väl inte mycket vindkraft, alltså, det är väl mer att vi har inspirerat av andra protestläger mot olika gruvor och skogsindustrin och sånt där. Mm. Hur har det varit med polisen? Hur har det varit när de har kommit? Har det funkat med dem? De har känts ganska klumpiga och ovana. Som de är vana vid hantera sådana situationer. Det är liksom så lätt ju polisen. Okej. Jag tänker att blir tydligt att en av våra styrkor är att vi kan lära oss av varandra. Åka och besöka protestläger. Lyssna på vad de har varit med om och lära sig deras tekniker. Mm. Polisen verkar inte vara så bra på att göra det. De har inte varit på några läger, eller? Nej, och de har inte lärt sig av vad andra poliser på andra ställen har lärt sig. Mm. De har verkligen varit omedvetna. Mm. Vi får göra det bästa så de fortsätter att vara lite sådär omedvetna. Ja. Vad ser ni för utmaningar framöver då, så här generellt, om det är någonting ni kan prata om? Alltså jag försöker tänka mycket på hur man ska kunna, eller så tänka mer långsiktigt, hur man kan liksom bygga upp en motståndskultur som faktiskt liksom kan funka och skapa ett nytt sätt att leva på, och vi vill ju inte bara stoppa enskilda projekt. Vi vet ju liksom vad som, alla vet väl ungefär vad som kommer. Hur man kan liksom, kanske kan man utveckla en 5-årsplan eller en 10-årsplan. Jag var väldigt, vi
Vi var åkte och träffade några separatister för ett tag sedan när var det i, när de var här. Vi var ett helt gäng där. Det var väldigt inspirerande. De berättade hur de planerade liksom sin revolution eller sitt uppror i 10 år och liksom gick runt och pratade med person efter person. Och jag tyckte det var fascinerande. Jag skulle vilja liksom lära känna folk bättre här omkring och prata om vad kan vi göra och hur kan vi liksom bygga upp någon slags styrka här. Eller? Mm. Men också bygga upp nätverk runt över hela jorden. Mm. Ja, men de där med att de vill öppna en massa litiumgruvor i Portugal och så skicka litiumet till batterifabriken i Skellefteå och elbilar och vindkraftverk. Och där i Portugal så gör de ju också motstånd. De vill inte ha några gruvor där heller, såklart. Mm. Och det är fint när vi kan hjälpas åt och stötta varandra. Mm. Och se hur det hänger ihop. Ja, precis. För det är också så här, ja, men det är fint att höra det du säger, för jag tänker så här, det är ju en liksom ett globalt problem, om man ska säga så här. Och det är lätt att kanske inte se eller inte veta om någonting som händer någon annanstans som är egentligen det man är emot liksom. Så, och det blir ju den här rättvisefrågan på något sätt om att det är liksom en omställning som är liksom på riktigt, om man ska säga. Behöver ju vara liksom, kan ju inte bara ställa till det igen liksom. Kan ju inte bara skita ner någon annanstans bara för att man ska få en elbil i sitt område. Då är det ingen omställning. Så. Men då tänker jag så här, det blir mest så här, tänker jag högt så här. Om en omställning ska vara mer rättvis så behöver det ju också vara någon slags nedbantning av utifrån den, det sättet vi lever på idag generellt. Så. Mm. För att det också ska kunna vara mer rättvist. Det kan ju inte bara säga att vi ska fortsätta som vanligt och, för då kommer det att bli orättvist, tänker jag. Mm. Och då är det ni är inne på jätteviktigt, tänker jag så här. Det här liksom, både vad erfarenheter vad andra har gjort men också samarbeten liksom. Portugal och zapatister och så här. Men också i liksom Sverige, tänker jag. Kunde vi väl kanske bli bättre på det? Eller det kanske vi är, inte vet jag. Men det känns lite så här, ja, fan. Så. Man vill ju så mycket, ofta. Mm. Mm. Ja, men det här var ett väldigt bra sätt. Mm. Att arbeta lite på. Men vad heter det? Där ni står nu, så är det någonting så här, någon hjälp som ni behöver? Eller något rent praktiskt eller något annat så här som ni känner? Men det här skulle vi behöva lite support med. Alltså en sak som jag har tänkt på att när vi gjort det här så har vi varit väldigt få människor egentligen. Och det är ju väldigt tungt. Men nu i efterhand så känns det också att vi ändå lyckades liksom göra få blockader på typ inte alls många människor. Alltså bara en handfull människor lite mer. Det går ändå. Så det känns ändå som det kan också andra ta med sig. Att man måste liksom inte var jättemånga och det krävs inte så mycket för att man ska kunna göra såna här grejer. Men det hade ju varit skönt med mer om det hade kommit lite mer folk eller om någon hade typ ringt och sagt att ja, men jag kan sköta mediekontakter på online eller. Mm. Men jag tänker du säger lite grann så det ibland är det viktigare att bara göra någonting än att sitta och planera fram det så här perfekta görandet. Ja. Men om man vill engagera sig då kan man ju bara maila eller höra av sig. Så har vi grejer. Eller bara starta en egen blockad mot SCA eller Sveaskog eller vad som helst. Ja, men precis. Vad är det? Det är ett projekt någonstans i Dalarna som jag kommer att tänka på nu. En aktivistgrupp som går omkring och så här, det sker ju på andra ställen också. Men de har ju ändå, det har gått så här bra för dem. De har fått liksom ett gäng som gör mycket och de är så här ute i skogen och så här dokumenterar fridlysta fåglar och arter och olika typer i skogar. Så här. Och så anmäler de dem. Och sen så kan ingen avverka den skogen, i alla fall på en stund. Mm. Och de har hittat en struktur på det där. Så de har liksom, det är mycket skog i de trakterna som nu är liksom pausad för avverkning. Ja, det är skitbra. Mm. Hur kan man leva i liksom, hur är en annan omställning möjlig? Vad händer liksom? Hur lever man på ett annat sätt än det som vi lever nu? Om ni fick liksom tänka högt och drömma. Ja, som jag säger, man måste leva i verkligheten på något sätt. Det är som att vi lever så mycket i någon idé,
drömvärld. Inte ser vart saker kommer ifrån och vilka konsekvenser som det vi gör får. Och i det med att faktiskt se verkligheten och inse att vi är lika mycket en del av jorden som allt annat. Vi har inte större rätt till resurserna än en tall eller en räv. Ja, vi måste ha en helt ny världsbild. Precis, och när man utgår ifrån det, den bilden, och ställer om så blir det någonting annat. Ja, det tror jag. Fattar man att det inte räcker med att man har en elbil istället för en bensinbil? Ja, men jag tänker likadant att man måste, att alla måste liksom komma i kontakt med ursprunget till sin egen kropp egentligen. Att man ifrågasätter så här, men var kommer min mat ifrån? Och var kommer vattnet jag dricker ifrån? Och på något vis så måste alla ha en relation till maten man äter och till landskapet som den maten kommer ifrån. Jag tror inte det finns något annat sätt. Då kommer man ju också kämpa för det eller ta hand om det. Eller, ja. Jo, att man får lära sig på vägen. Nu tänker jag högt igen, bara så här, för att jag tänker att säkert många så här, men jag har ingen aning om liksom, hur jag gör då. Och det är väl helt okej, så får man lära sig på vägen då. Ja, precis. När jag började odla och ha djur, jag hade ju ingen aning om när vi skaffade gäster, jag visste inte alls. Jag fick ju liksom, man får ju sitta på YouTube eller något, eller vad ska man göra? Ja. Men man får väl testa sig fram, det är ju enda sättet. Mm. Gissa lite. Mm. Är det någonting som jag inte har tagit upp, eller någonting som vi inte har pratat om som ni tycker att vi borde säga innan vi avrundar någonting, någon fråga eller något som ni vill passa på att säga? Det är typiskt sådana där saker som man kommer på om 2 timmar. Ja. Ja, men det var väl det. Det är ingen riktig omställning om det behövs gruvbrytning. Nej, det är en bra devis. Ja, det är en riktig omställning om man kör över ur folk. Mm. Men det har vi ju inte pratat om. Nej. Samer och renskötare och kolonialismen där. Hur påverkas de i, kring liksom av den här vindkraftverket som man bygger och ser? Eller vill bygga? Det är flera olika områden som är protesterade på. Jag vet inte om det är båda eller om det bara är ett av dem som är riksintresse för rennäringen. Men som vanligt så får det stiga åt sidan när något annat intresse kommer och vill använda marken. Finns ett viktigare riksintresse som vinner över det andra riksintresset? Mm. Ja, rennäring eller gruvor, ja då vinner gruvor. Mm. Eller rennäring eller vindkraft, ja då vinner vindkraft hela tiden. Ja, det där är ju så provocerande. Men en sak som jag tänkte på i morse, det kör väldigt mycket timmerbilar utanför fönstret här nu på vägen. Mm. Förra vårvintern så räknade jag, då var jag uppe på 300 och då det var liksom bara under en dag sen slutade jag räkna. Och då jag bara tänkte typ så här att folk är så upptagna med att kolla på nyheterna, men jag tycker det räcker att kolla ut på vägen. Mm. Man måste bo någonstans där man liksom är i närheten av den förstörelse som händer för att man ska kunna. Eller, jag vet inte. Jag behöver vara nära det i alla fall för att jag ska känna att jag verkligen vill kämpa för det. Ja, men jag tror, eller jag, när jag tänker när du säger det, att jag känner igen det där på något sätt. Jag var ute i skogen i höstas och åkte. Och så kom vi fram helt plötsligt i ett område och det var som att komma fram till så här, efter apokalypsen. Så här. Det var alltså så långt som gick att se så var det ingen skog liksom. Och då åkte vi ändå i skogen och där helt plötsligt så tog den slut. För det var liksom så här, det var ett gigantiskt område som var avverkat. Mm. Och så vi fick bara stanna där och gå ut och så stod vi där och helt så här, kunde inte så här säga något för det var bara så här jättekonstigt. Och det där liksom har jag aldrig sett förut på det där sättet. Det är inte som att åka förbi en väg där man har högt ner lite träd utan det var liksom gigantiskt område. Och det var liksom mitt ut ingenstans. Man åkte på en liten väg och sen helt plötsligt så kom det. Så det sker ju ganska nära men ändå ganska liksom gömt eller man ska säga, tycker jag. Mm. Och den känslan, det var det jag skulle säga, med kopplar nu när jag lyssnar på dig. Den är ju någonting annat än att så här, se på nyheterna att säga, ja men det är ju dumt att de hugger ner en massa träd. Mm. När man ser liksom och känner hur det känns på den platsen. Ja, precis. Åk i en gruva och kolla liksom ut i hålet eller gå upp till ett vindkraftverk eller
gå barfota över ett kalhygge. Eller? Mm. Så kan man börja en stund och sen hitta på och göra. Jag blir liksom lamslagen av allt som är skit. För det är ju, allt är ju skit. Det är för mycket liksom. Man kan ju inte ta på sig allt. Man måste ju också därför det blir så här med. Ja, men vi protesterar mot Twin Peaks. Mm. Det är ett projekt som man kan rikta in sig på och göra motstånd mot. Det är lättare att hantera än att försöka rädda världen eller protestera mot all vindkraft. Det blir så luddigt. Och det som du som var inne på tidigare, känslan av att man gör någonting tillsammans. Så här, nu har vi gjort det här. Mm. Det är ju viktigt, tänker jag. Mm. För att man inte ska deppa ihop också. Om man tycker att det andra är jobbigt på något sätt. Ja, det är jättebra och häftigt med folk som orkar hålla på med pappersarbete och juridik och alla de där frågorna. Men eller jag tycker i alla fall att det är mer givande att göra något konkret. Mm. Och tillsammans. Mm. Och det blir också väldigt härliga stunder att sitta runt en liten lägereld och dricka kokkaffe och sjunga Astrid Lindgren visor på kvällarna. Ja, nej, men det är som så här, allting behövs. Men det känns som att just nu så är det också väldigt, det behövs mer direkt aktion. Det andra görs liksom redan. Allting, det skulle behövas mer av allt kanske. Framförallt någon som faktiskt bara sätter sig i vägen och säger nu är det slut liksom, eller gör något annat. Ja, men precis. Det här att verkligen säga stopp liksom. Inte så här värdiga till att så här, nu kan vi inte göra någonting annat. Så här, utan mer så här, nej men det här, nu är det nej liksom. Mm. Vi stoppar det här liksom. Ja, men jag håller med. Så att det är, återigen, det är all pepp och eloge liksom till det ni gör. Och verkligen, det är en bra grej och det är viktigt, tycker jag. Kul att höra. Tack. Ja, tack som fan för hela den här grejen. Om man vill, vad heter det, läsa om er, om man lyssnar på det här och inte har en aning om vad ni är för några och vi har känt att man vill höra, läsa mer, vad finns ni någonstans i... Om man inte kan ta sig till er, var hittar man info mer någonstans? Här försvann ljudet helt för ett ögonblick, så vi bryter in lite snabbt från redaktionen bara för att säga att en av de länkar på vilka ni kan hitta mer information om Twin Peaks-ockupationen är kolonierna.se. Sen finns det också Twin Peaks Blockade på Facebook. Mm. Det går att söka, så hittar man er. Mm. Ja, men då tänkte jag att vi skulle avrunda. Så då tackar jag för att jag har fått prata med er och önskar er lycka till i framtiden. Hoppas att vi kanske ses någon gång. Ja. Mm. Tack. Välva. Ja. Tack. Ni är välkomna hit. Tack så mycket. Vuestra presencia en este meeting y mi presencia en esta tribuna debe mostrar claramente